3000 ungdomar mellan 13 och 24 år har deltagit i rapporten Unga röster 2017. Som bland annat visar vad unga känner, vilka samhällsfrågor de tycker är viktiga och hur de skulle rösta om det var val idag. Jag säger god morgon och varmt välkommen till Karin Jordå som är generalsekreterare Mentor Sverige och också till Alexandra Fargo som är 18 år och har deltagit i studien vad jag förstår. Du skulle trycka på någonting av det vi och ni fått reda på, vad skulle du trycka på då? Alltså det oroande är ju att det är så många ungdomar som ser så dystert på framtiden och särskilt flickor, att de känner oro och ångest när de tänker på sin framtid. Och det som jag ändå skulle säga är positivt med den här rapporten är att de visar sig att de som har kontakt med vuxna och information om arbetsmarknaden, en enormt stor skillnad i siffror, för de ser mycket mer positivt på sin framtid. Men om vi stannar upp vid den här, jag vet, den här typen av undersökning har ju gjorts genom alla år. Och jag tycker mig känna igen, även från när vi var unga på 80-talet och växte upp i kalla kriget och sådär, att det fanns en oro hos unga. Hur har den här siffran skiftat genom åren? Alltså är den högre nu än vad den var tidigare? Ja, alltså den psykiska ohälsan hos flickor, den har ökat stadigt sedan mitten på 80-talet. Ja. Och det tycker jag är enormt oroande att vi inte tillsammans pratar om vad ska vi göra åt det. Mm. Och jag hör ju att ni pratar om det nu. Det kanske inte bara handlar om att flickor vill vara duktiga. Det kanske också handlar om att de har blivit sexuellt trakasserade. Mm. Och att vuxna inte har gjort någonting åt det. Det som är bra är att vi har sett på Mentor att nu vill många kvinnor bli mentor åt en ung tjej, 13-17 år. Vi har haft två stora event i Stockholm och Malmö där det har strömmat in kvinnor som sagt ja, nu vill vi vara med och göra skillnad. Mm. Alexandra, vad var ditt svar på den här frågan om framtiden? Alltså, jag känner väldigt mycket oro skulle jag säga. Och jag är ändå väldigt engagerad i samhället, jag är engagerad i samhällsfrågor. Mm. Och sen kan jag också utgå från de tjejer jag känner att det är en väldigt stor oro och det finns inte en så stor plats för oss kvinnor i samhället och speciellt inte för icke-vita tjejer i vårt samhälle. Mm. Och det är någonting vi verkligen måste ta tag i, att alla inkluderas i vårt samhälle, för det är inte bara vita män som bor i Sverige. Vi finns också. Och jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt att liksom ta fram. Om man försöker bena ut vad den här oron består i, kan du beskriva det? Så vad är det man är orolig för? Alltså jag skulle nog säga att det är nu med MeToo-rörelsen, det är mycket som har kommit fram. Mm. Jag tror att man känner en oro på grund av hur människor har hanterat det. Att man har liksom kommit fram, men de som kanske är förövare har liksom inte kanske tagit på sig ansvaret. Och jag tror att det är väldigt mycket att unga tjejer skriker och skriker efter hjälp, men det är inte riktigt någon som sträcker ut handen. Mm. Och det är väldigt oroande och jag tror man känner att liksom, ingen finns där helt enkelt. Att vuxenvärlden måste liksom, de måste omfamna oss och liksom visa att vi bryr oss. Mm. Vi konstaterade ju, det var ju en av siffrorna. En annan siffra var att 7 av 10 saknar tillräcklig kunskap om arbetsmarknaden. Du var ju inne på det och att många vill ha mer kontakt med vuxna. Ja. 7 av 10, det reagerade jag enormt starkt på. Ja, det är jättehögt. Men om du tänker kanske när ni gick i skolan, då var ni på prao och ni fick göra studiebesök på arbetsplatser. Det där har ju blivit frivilligt nu för skolorna. Mm. Och jag tror att det är jätteviktigt. Vi har ju en sån verksamhet på Mentor att vi låter vuxna människor åka ut i skolor och berätta om sina jobb. Och den är otroligt uppskattad. Ungdomar lever som i sin egen värld. De vill ha kontakt med vuxna. Samhället är ju så komplext idag så de behöver vuxna. Men vuxna i skolor, föräldrar, det där sträcker sig ju över hela, liksom, hela dagen. Det är hela bara dagen. Liksom... Varför har vi för lite kontakt med våra ungdomar? Ja, jag tänkte när jag jobbade som rektor, då fick man ju sparbeting. Och då var man tvungen att säga upp den övriga personalen i skolan. Fritidsledare, kuratorer, vaktmästare, skolvärdinnan. Som betydde jättemycket för de här samtalen. Så det är samtalen. Den typen av saker som börjar märkas nu? Det börjar märkas nu. Och sen måste ju vuxna, jag tror att vi måste förstå att vi är viktiga. Vi ska lyssna på unga, vi ska inkludera unga. Det är de som är framtiden. Säger du om det här svaret, Alexandra? Alltså jag skulle säga Fryshuset, jag gick där i skolan, det har betytt väldigt mycket för mig. Och vuxna där har väldigt mycket kontakt med oss. Och om jag skulle säga andra skolor och andra föräldrar och så vidare, det är inte så mycket kontakt. Det känns som att vi lever i två helt olika bubblor och vi måste verkligen liksom nå ut till varandra på ett bättre sätt. Hur gör man det bättre då? Alltså jag skulle säga istället för att prata om unga, pratar man med dem. Bjud in ungdomar till samtal. Vi kan inte sitta och ha vuxna som är ungefär 60 och liksom absolut, de har också en röst. Men pratar vi om unga så måste vi prata med dem. Mm. Det skulle jag säga väldigt viktigt.
grundläggande kan man ju tycka när du säger det. Men du, vi ska titta på en spännande... Ni gjorde också en undersökning som visade hur unga människor skulle rösta om det var val idag. Ja. Och där ser vi, allra flest fick ju faktiskt rösterna vet ej, 30%. Mm. Men efter det så kom ju då Socialdemokraterna som största parti och sen Sverigedemokraterna som näst största parti tätt efter. Stämmer det här överens med den bilden du har av människor i din ålder, Alexandra? Alltså, jag skulle nog säga att Socialdemokraterna är störst i min krets. Jag skulle inte säga att SD är så stort i mina kretsar. Men jag vet att rätt många vet ej. Ja, det är väldigt stort. Vet ej, 30%? Ja. Vad drar du för analys av det? Ja, jag såg också att det är bara 2% som känner av de unga att politikerna lyssnar på dem. Mm. Jag tänker att det är dags för politiker att skärpa till sig och bjuda in unga. Mm. Jag tror att det är därför. De vet inte. De känner sig inte delaktiga. Nej. Vi tar samtalet i mål med den sista grafiska skylten som visar vad som är viktigast för ert gäng. Och det är skola och utbildning, sjukvård och jämställdhet. Och hur tar du det här i mål? Jo, det är klart att det handlar om nu får vi ta chansen. Jag tror att jämställdheten är en oerhört viktig fråga här i Sverige. Och att vi också nu kan se att vi kvinnor, vi måste också stärka andra unga kvinnor. Mm. Jag är glad över att metoo-rörelsen har kommit. Då blir man förbannad. Nu måste vi hjälpas åt att få in alla ungdomar i innanförskap. Mycket bra. Tack snälla båda ni två för att ni kom hit. Tusen tack. Tack.